Tittar nu på Seifert Inov som kommer långt ut i banan. Ja, skott. Stänger dörren där. En kille som har kämpat väldigt hårt under en period där. Nu är Emil lite verkligen förbannad på skott. Ja, nu är det en fanjemäng där ute på. Och värsta fighten. Seifert Inov. Den lilla han får ner en skottnick som är en decimeter högre i alla fall. Ja, det. Ja, Seifert Inov visade temperament i skottincidenten med Nicky Pedersen i Köpenhamn. Och det här var ju en riktig boxningsfight. Ja, skott var ju lite tuff emot dem, men man måste tåla det där i det här gänget. Emil får nog känna på att man tar ner han på backen igen. Nu ska du se här, skott vänder. Ja, nu är det riktigt, riktigt hett nere i depån.